Nisse, nu kör vi! Kom igen, Karlsson, kom igen! Nej, det var kungenicken! Bussen till Stadsparksvallen avgick 26. Jag såg att han kunde. Jag hade med mig min pipa och ett paket kex. Södra låg på 9:e plats när det blåstes till spel. Matchen började med att kocken passade fel. Det spelades bättre boll på Gunnar Nordahls tid. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid. Det spelades bättre boll innan de unga tog vid. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid. Grimsås fick till ett skott som målvakten tippade ut. Hörnan las och Nordström fick ha på bollen till slut. Södras anfall var bra, men mittfältet kom i kläm. När matchen var över då hade Grimsås med sig 2 poäng hem. Det spelades bättre boll på Gunnar Nordahls tid. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid. Det spelades bättre boll innan de unga tog vid. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma